Ja, Klebergsherren Per, det är dags igen. Ja, äntligen. Äntligen, ja. Mm. Ända sedan i söndags du var igång senast. Ja, så det har gått några dagar här så vi är ivriga att gå igång igen. Det är det. Tidigare var matcherna ganska tätt. Var det skönt att ha ett litet andrum nu, eller? Skönt och skönt. Det är väl mer på grund av att vi får mer tid att få tillbaka folk. Annars har jag inga problem med att spela tätt matcherna. Serien har varit 6 matcher spelade. Ni har vunnit 3 och 1 oavgjort. Är det helt okej, eller? Ja, det är helt okej. Nästan till och med bra efter omständigheterna som har varit. Så det är någonting vi kan leva med och framförallt att våra prestationer har blivit bättre och bättre. Så det går åt rätt håll. På vilket sätt? Är det någon speciell del i spelet som du tycker har blivit bättre? Är det helheten? Helheten. Allt från försvarsspelet hela vägen till vårt eget spel. Så det är definitivt helheten. Jag har haft lite bekymmer med skador. Hur ser det ut nu för tillfället? Det ser bättre ut. De som har varit på väg tillbaka i Seth och Andersen har fått mer träningsminuter och mer fysiskt redo. Hinken är tillbaka på anläggningen och börjar smyga igång. KK smyger igång ute på plan också. Så det är sakta men säkert så börjar folk komma tillbaka. Och det innebär att de smyger sig in på plan och kommer Brage att smyga sig uppåt till toppen igen. Det behöver det inte göra. Det är upp till oss själva och vår prestation och sen vad motståndarna gör där ute. Jag ska inte glömma heller Bjarne som är med ute i träning också en hel del. Men är lite untouchable i kontaktspelet. Men det känns väl rätt skönt som tränare att de är på väg tillbaks. Ja, det är alltid bra att ha alla tillgängliga. Mm. Så vi får en bra träningsmiljö och sparras mot varandra. Ja. Och sen konkurrensen ute på plan. Örgryte på söndag 14.30, vad vet du om dem? Allt, förutom dagsfärsk skadesituation och sjuk. Det vet vi ju inte, utan vi går från deras matcher de har spelat och där vet vi det mesta. Är det ett offensivt lag eller ett defensivt spelande? Bra balans skulle jag säga. Inget av dem, de letar väl fortfarande också efter att komma i ett flow där de får ihop sin offensiv kanske på ett bättre sätt. Och få ihop en helhet över en hel match. Men det jag tycker har gått framåt för dem från första omgångarna. Så de är också på väg åt rätt håll. Och normalt brukar vi hälsa publiken välkomna hit på söndag 14.30. Det kan vi inte göra nu för de får inte komma in. Hur känns det att spela utan publik? Ingenting vi tänker på. Vi är vana nu mer eller mindre. Utan det är väl mer att vi hörs bägge bänkarna mycket mer. Så ingenting vi reflekterar över på det sättet, utan vi får skapa vår egen atmosfär och få njuta av att bara spela fotboll. Men nog längtar du att ha publik på läktaren? Vi längtar jättemycket att få tillbaka våra fans på plats och få njuta av att se Brage igen. Men vi får respektera det som är och så får vi ta det när det väl kommer. Ni har fått en veckas andrum, ni har fått spelare på väg tillbaka. Det är positiv stämning. Jag säger bara lycka till Klebe mot Örgryte på söndag 14.30. Stort tack!